Det är ju inte så himla ovanligt att man kanske vill ha mer än ett ljudklipp Kanske vill vi ha ett ljudklipp som ska spelas upp när vi plockar upp någonting och ett annat ljudklipp som ska spelas upp när vi gör någonting Det där går ju liksom inte riktigt att göra rakt upp och ner Om vi tittar på vårat spel, våran player så en av alla komponenter som eh, våran player har är ju en audio source. Den här audio är satt att eh, spela upp det här ljudet som säger blipp när vi plockar upp någonting. Jag vill ha ett ljud som eh, spelar upp när jag hoppar med gubben och eh, det här ljudet ska ju playern också avge så nu har vi ett ljudklipp som ska spelas upp när vi plockar upp någonting och så ska vi ha ett annat ljudklipp som spelas upp när vi, eh, när vi liksom hoppar. Det där blir ju två ljudklipp och vi kan inte lägga på två stycken audio på en spelobjekt så vi får lösa det där på något annat sätt. Jag börjar med att spela in ett ljud som jag ska använda när jag hoppar i spelet. Om vi tittar på de ljuden vi har så har vi ett blippljud och vi har en bakgrundsmusik. Jag behöver spela in ett ljud som gör att det låter som att jag hoppar. För det här så tar vi och startar igång Audacity som vi använder för att spela in saker och ting med. Jag tänkte helt enkelt göra som så att jag ska ta och klappa och det där ljudet ska vi använda som ljudeffekt när vi hoppar. Så hoppar in i Audacity och nu ska jag trycka på rekordknappen och inte säga så mycket under tiden. Okej, där fick vi ett par stycken klapp. Vi kan väl lyssna på dem hur de låter. Det där andra klappet låter bättre så jag suddar bort lite som vi inte behöver här. Exempelvis sådär. Nu vill jag kika lite noggrannare på ljudklippet som vi skapade här så jag trycker på zooma in här. Jag vill att ljudklippet ska börja precis vid starten så att eh, exakt när jag när jag trycker på Jump-knappen så ska ljudet spelas upp. Eh, vi kan väl ta bort lite grann på slutet för här var det inte mycket information. Hur ser det ut nu ljudet? Ja! Det där får bli bara en ljudeffekt. Jag vill att det ska tona ut lite kraftigare så jag markerar lite grann här och så lägger vi på en effekt som är Fade Out. Där har vi effekten Fade Out. Som ni ser det finns lite möjligheter att kunna Fadea ut det här ljudet så vi tar och hugger den. Vi Fadear ut det här ljudet lite grann så den blir utfadead till noll. Sen vill jag ha lite mer rymdkänsla i ljudet så jag lägger på en reverb på den här. Det finns ju massvis med olika ljudeffekter man kan lägga på. Rumstorlek, jag vill ha ett jättestort rum, 95% ljudeffekt. Och sen ska vi hålla på och fixa med de här tills vi är nöjda. Ja. Det här tyckte jag blev bättre. Nu har vi lagt på massa rum så vi får nog ta och göra en ny fade-out på den där. Under tools... Under, förlåt, under effects så tar vi och... Eh, ger en fade-out på den där. Jag skulle kunna normalisera ljudet också för att inte bli av med eller för att bli av med lite eventuella spikar och sådär. Men låt oss säga att jag är nöjd med ljudet där. Jag tar en export på det här ljudet. Jag exporterar den som OG i det här fallet. Var ska jag då placera den? Jo, vi har ju våran Asset-mapp och i Asset-mappen ligger det bland annat Sounds. Uh, jump, Sound För det där. Ljudet heta, det är det ljudet som jag vill ha när vi hoppar helt enkelt. Vilken kvalitet vill jag ha på det? Det blir jättebra som det är. Så! Vi stänger av Audacity och återvänder tillbaka till Unity. I våran Sounds-mapp nu har vi fått ett Jump Sound. Nu vill jag spela upp Jump Sound om vi hoppar och Blip om vi plockar upp någonting. Det är alltså två olika ljudeffekter jag vill ha. Första steget blir att i min player gå till audio och ta bort den här blipp-ljudeffekten. Så, nu har vi en audiosource utan ljudklipp. Strålande. Vi hoppar in i vårt skript, Player -controller. Nu ska vi då göra istället för istället som vi hade förut att vi hade ljudklipporna mappade mot det gränssnittiga ljudsourcen så ska vi då göra precis samma sak fast i kod istället och då kan vi då låta våran audiosource spela upp olika ljud. Se audiosource som en eh, CD-spelare hemma till exempel där du kan stoppa i olika audioklips eller CD-skivor i CD-spelaren så audiosourcen blir som våran radio och eller stereo rättare sagt och eh, vi lägger på audioklips och säger till våran stereo att spela upp olika audioklips helt enkelt så det ska vi göra nu och på det sättet så kan vi då få hur många audioklips vi vill och gå på samma audiosource. <hör> vi hade en audiosource här. Jag gör min audiosource private. Det behövs egentligen inte, men för att inte någon utanför min fil ska kunna komma åt den här så gör jag den till med, göra den till Private. Vi kan exempelvis ta och kalla våran Audio source för My Audio Source. Exempelvis. Så det där. Städa upp lite grann i koden här. Så. När vill vi då hämta in våran Audio Source? Jo, vi säger att eh, My Audio Source det ser ut som min någonting annat. Jag hämtar in <laughs> Jag hämtar in komponenten Audio Source i alla fall. så. Nu när vi hoppar så ska ett ljud komma och när vi eh, plockar upp någonting så ska ett annat ljud komma. Det är två stycken ljudklipp som vi ska spela upp. Jag behöver deklarera dem så jag säger Public Audio Clip och eh, kallar den ena för eh, Jump sound exempelvis. Det andra ljudklippet som vi ska spela upp på våran Audio source är ett Public Audio-klipp och Pick Up Sound exempelvis kallar vi den. Så vi ger dem bara ett namn här. Så Nu har vi då skapat våra två ljudklipp som publika variabler. och Det vi behöver göra före vi glömmer av det är att mappa de här ljudklippen till vad de är. Om vi hoppar tillbaka till eh, vår editor. Och då klippar jag snart här med definition for play. Nej, jag vet. Jag håller på att skriva koder. Vi får ta bort... Vi kan mappa upp dem ens sen. Okej när vi hoppar ska ett ljudklipp spelas upp och när vi plockar upp någonting ska det andra spelas upp. Så i on trigger enter, där ser vi till att detektera att vi har plockat upp någonting. Och nere i set count text, där spelar vi upp en ljudeffekt, fast det är den gamla. Den tar vi bort helt enkelt. Nu ska vi spela upp vårt nya ljudklipp. Hur gör vi då det? Det är ju våran audiosource som ska spela upp ljudklippet, så vi säger My Audio Source. Och det den ska göra är att spela upp. Om vi tittar på de olika play-funktionerna som finns så finns det en som heter en som heter Play och Play One Shot. Om vi tittar på exempelvis Play vad dokumentationen säger om play-funktionen. Scrolla ner. Scrollar vi ner i listan här så hittar vi hur den här Audio Source Play funkar. Vi kan hoppa händelserna lite grann i förväg för det jag vill göra är att play one shot. Så Hur funkar Play One Shot? Vi tittar på dokumentationen för den. .play one shot. Läser och ser att det finns någonting som heter Play One Shot som vill ha en audioklipp. Sen har vi. En volymskala mellan 0, 0 och 1 kan vi också sätta om vi vill. Det som då är skillnaden mellan Play och Play One Shot kan vi då läsa vidare om här också. Det som är då skillnaden mellan Play och Play One Shot är att Play, då funkar det som så att ljudeffekterna lägger sig på en kö och spelas upp när kön är tom. Play One Shot spelas upp direkt. Så om vi har tre stycken ljudklipp som ska spelas upp samtidigt då är det Play One Shot vi vill ha. Play, då spelar du upp någonting och när kön är ledig så att säga då kommer nästa ljudklipp att spelas upp. Tänk dig att du är på ett skjutarspel. och någon håller på att skjuta maskingevär och du springer så du gör fotsteg och du vill inte att fotstegen ska höras efter maskingeväret har tystnat eller vice versa. Nej, Play One Shot är den som vi vill använda för det är den som helt enkelt spelar upp ljudeffekterna när vi helt enkelt vill ha ljudeffekterna. Så, Play One Shot säger vi. Så när vi ska plocka upp någonting så vill vi ju spela ett ljudklipp och det ljudklippet vi vill ha, vi kan scrolla upp och titta vad det hette Pickup sound och Jump sound ska vi lägga till. Vi börjar med Pickup sound. När vi plockar upp någonting och får en poäng då vill vi spela upp ljudklippet Pickup sound. Vi ska spela upp ett annat ljudklipp när vi hoppar så vi får ta oss till var vi hoppar så att säga. I Fixed Update har vi en. Och här har vi... I den funktionen, i Update-funktionen, där säger vi att vi vill hoppa. Där tycker jag vi lägger upp även ljudspelningen. Så i den lilla funktionen så tar vi och lägger till en liten rad som säger till våran Audio Source att Playa on one shot. Och det ljud som ska spelas upp är ju vårt jump sound. Vi kallar det jump sound för jump sound. Så. Okej, okay, så. Vi deklarerar i kod istället en audiosource. source bra namn på den där. Vi deklarerar en audiosource. source. Vi deklarerar ett audio för att hoppa och ett audio för att plocka upp saker och ting. Sedan nere i koden när vi kommer fram till tidpunkten. Sorry, när vi kommer fram till tidpunkten att att vi ska hoppa. Då spelar vi upp ljudklippet jump sound och lite längre ner när vi plockar upp någonting så säger vi helt Sonica där har dig. När vi plockar upp någonting, när vi ökar counten då säger vi play one shot pickup sound. Så nu har vi gjort det vi behöver i koden. Vi återvänder till Unity. I vår player <här> har vi nu två stycken nya ljudklipp som vi har deklarerat globalt. Så vi tar oss till våra ljud. Blip ljudet det var det när vi plockade upp saker och Jump-sound var det när vi hoppade. Så vi drar de ljudklipperna dit trycker på spara och testa spelet. Vi har bakgrundsvolym. Och vi har pickup-ljudet. Nu ska vi testa att hoppa. Jag tycker hoppljudet är lite för kraftigt. Jag skulle vilja sänka volymen lite grann på just hoppljudet. Vi hoppar till raden där vi gör det här hoppljudet. Där. I update-funktionen där säger vi Play One Shot Jump Sound. Vi kunde till den här ge ett argument till. Vi kan ge argumentet 0,6F exempelvis för att sätta volymen, inte på 100% som den var från början. Vi sänker ner volymen till 60%. så... Play One Shot-funktionen kan ta två argument. Första argumentet måste vara vilket ljudklipp ska spelas upp. Andra argumentet är valfritt och det är i sådana fall vilken volym ska vi ha på våra grejer. Hoppa tillbaka till Unity och kör spelet igen. Nu! När jag hoppar så låter det betydligt smidigare. Inte alls så här skarpa ljudet av att hoppa så det där blir bra och på det sättet så kan vi helt sonika lägga flera stycken ljudkällor på en och samma eller låta samma Audiosource spela upp olika ljudklipp. Vi definierar bara vilka ljudklipp som vi vill använda oss av och sedan när vi vill väl spela upp dem så säger vi till audiosourcen. att play one shot och vilket av ljuden som vi vill spela upp. Så på det sättet så kan vi då ha flera stycken ljudklipp som spelas upp med en endaste audiosource.